Redken är ett amerikanskt märke som har blivit väldigt populärt här i Europa. De har ett väldigt brett sortiment av både stylingprodukter och vårdprodukter. Här har vi tre serier som koncentrerar sig på fukt, smooth lock, som är för riktigt grova, svårformade, torra, frissiga hår. All Soft, en väldigt populär serie med arganolja för att mjukare och återfukta. Clear Moisture, också här fukt men för lite tunnare, finare hår. Extreme, som återuppbygger skadat hår. Real Control kombinerar återuppbyggnad och fukt. Bodyfull är Redkens volymgivande serie. Time Reset för hår som har varit med väldigt länge och behöver återupplivas. Color Extend är en fantastisk färgbevarande serie för dig som verkligen vill behålla intensiteten och glansen i färgen. Blond Glam, samma sak där men för blonda hår. Color Extend Sun är för solexponerat hår som behöver extra skydd. Här har vi Intraforce som är för håravfall, för dig som vill få tillbaka fylligheten i håret igen. Scalp Relief, en hel serie för hårbottenproblem. Nature Rescue heter Redkens naturserie. Och Redken for Men som är en serie framtagen för män. Så här har ni en snabb sammanfattning på Redkens sortiment.